flaggan på katten. Va? Har du hissat flaggan idag? Ja, det är namnsdag idag. Ja visst, det är namnsdag idag. Då bjuder jag på namnsdagskaffe när jag kommer från banken. Ta katten. Och så tar han om fölungen. För den får inte följa med. Så där ja. Ja, du vill. Goddag, goddag, herr Månsson. Men jag är bara kamrer. Nåja, då kan vi ju säga blivande då. Ja, vad gällde det nu då? Jo, jag har fått ett brev här från banken som jag inte riktigt vet hur jag ska tolka. Ja, det här var det inte så svårt att förstå. Herr Månssons lån på 15 645 kronor är uppsagt till den 3 oktober år. Uppsagt? Varför det då? Ja, det är herr Karlsson. Han vill väl ha igen sina pengar. Ja, men han har ju fått räntan ärligt och troget hela tiden. Räntan, ja, men det här gäller beloppet det här. Hela. Och nu har banken fått i uppdrag att driva in pengarna. Ja, men om jag nu inte kan betala det här. Ja, då är jag rädd att ni måste gå ifrån gården redan. Skulle jag gå ifrån Gåsabo? Ja, så det är dit ni vill ha det. Ja, jag förstår hur herr Månsson känner det. Men ändå har ni ett halvår på er. Kanske ni kan få tag i någon som skriver på en växel? Nej tack. Några prostituerade växlar vill jag inte ha. Kom middag. Kom middag. Jösses, tuppen går. Nu är jag ju alldeles för sent idag. Den går vi ta och rucka lite grann. Men du är gal precis på slaget. Så fort jag dricker kaffe så kommer jag. Känner du på lukten? Att jag dricker kaffe va? Ja du då. God morgon. Varsågod, stig in. Tack, tack. God dag. Nej, titta fjäringsman. Kommer du till Gåsabo? Vad vill du ha för en dans? Jo, jag kommer med en glad underrättelse. Ja, så har du för tillökning i familjen? Eller har finansministern avgått? Nej, ja, det gäller visserligen en skatt. Men en skatt som jag tror du kommer att bli glad över. Ja, så finns det såna också. Jag ror fram med dem, för då såna kan jag behöva. Ja, jag tror nog det är bäst du sätter dig, Jens. Ja, jag står för rätt mycket, så sätter du igång bara. Jo, min kära Jens, du har fått ett Amerika-arv. Jesus, vad jag blev svag i knän. Jag måste sätta mig. Vad var det jag sa? Jo, ser du Jens, din bror Johan i Amerika, han har dött. Nej, vad säger du? Är han död? Ja, så han skulle gå före mig då? Ja, han lämnar efter sig en gård och en stor förmögenhet. Ja, det var ju roligt. Eller jag menar, det var ju sorg. Eller ja, jag menar, det är ju tråkigt. Ja, han dog för några veckor sedan. Ja, jag får lov att gratulera dig. Ja, god dag. Eller jag menar, tack så mycket, tack. Kanske jag skulle ge en liten blomma, va? Ja, begravningen är redan över. Men du förstår, det har blivit lite mackel. Ja. Så landsfiskalen vill tala med dig, det är nog att gå bort till honom och prata om saken. Ja, säg då att jag kommer om en halvtimme eller så. Ja. Välkommen då. Tack. Välkommen. Ja, så ligger det till. Saken är krånglig. Jag har just telefonerat med utrikesdepartementet och de tycker också att du ska resa över till Amerika så fort som möjligt. Du kan ju ta flyg. Nej, jag flyger inte, nej. Jag är lantbrukare, jag ska hålla mig på jorden. Ja, men då kan du ta Drottningholm. Drottningholm? Ja, den går på onsdag. Jag kan ordna med visum och pass och biljetter åt dig. Ja. Ska jag resa ända dit på till Amerika? De säger att man ser inte landbacken på 10 dagar, säger de. Ja, det är en förfärlig väg. Ja, adjö med dig då. Tack ska du ha. Den här ska väl husbon ha med sig? Den där, det är ju en gammal Klondike-portmoné. Jag ska väl inte uttrycka guld här. Ja, den ska jag däremot ta med mig ifall man skulle träffa presidenten eller någon av de stora pågarna.
Är det inget mer husbond ska med sig? Nej, jag tar bara med mig det allra nödvändigaste. Resten köper jag där ute. Ja, när man har så mycket pengar så... Pengar, det heter inte pengar, som money. Money, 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 money. Så heter det dollars. Det är några jäkla agrimang av det. Det är ju så mycket miner och elände. Ja, miner anfaller inte passagerarfartyg. Det är ju bara sådana här krigsfartyg och sånt som råkar ut för det. Förresten, om det skulle hända någonting så är det ju rodbåtar. Så man kan ju ta en rodbåt och ro i land alltid. Träffar man väl på någon nu. Nå, det var det. Och så ska vi ha den här blåa kavajen. Den får vi inte glömma. Den ska vi ha med oss i sådär, ja. Och så ska jag ha med mig min lilla Amanda. Nej, men husbond tänker väl inte ta gitarren med sig till Amerika? Till Amerika? Det är väl på sjön man ska sjunga? Ja, nu står jag på min resa och ska fara. Och adjö med dig min lilla vän. Och adjö med alla flickorna så rara. Ja, adjö då husbond. Och lycklig resa. Ja, adjö med dig min lilla vän. Adjö med dig. Adjö med dig. Adjö. En liten rar tös. Den skulle man egentligen ta med sig. Ramlar jigen över vägens gråa ler och stenar. Och grålle mellan skacklarna, han knogar och han drar. Vid dikeskanten skymtar björk och sega svenska enar. Och far och mor har klätt sig i det vackraste de har. I svarta kläder sitter Johan kramande buketten som plockats ut av årets allra sista blomsterskörd. Och djupt i fickan har han gömt Amerika-biljetten. Han håller mor i handen allvarsam och tyst och rörd. Men i den nya världen under andra fjärran zoner kan solen kanske lysa lika sommarljus och varm. Men aldrig sjunger vinden några svenska hemlandstoner där Smålands Johan röjde mark och byggde egen farm. Det blåser så många vindar sedan Johan for dit över. Och far och mor det sova tryggt i björkomsusade jord. Från ängen kommer solig doft av timotej och klöver. Och vinden sjunger sommarfagra visor utan ord.
What's this? Konjak? Nej, det är inte konjak. Det är någonting som vi dricker hemma i Sverige som kallas för folkkonjak, men det har inte med konjak att göra. Mr. James Montauk. Mr. James Montauk. Ja, det är jag. Jaså, det där borta. Jag kommer strax tillbaka. All right. You're Mr. Harris? Who are you? What do you want? We can have a little talk over here. Okay. What do you want? I don't get it. Well, we'd better have a look at you. Take your coat off. With pleasure. Är det klart nu? Okej. Ja, jag ska bara ta och sätta klänningen på Amanda. En gammalt minne från min mor. Jösses, nu har det kommit en skit i gitarr. Det är Johan Månsson. Jag fick adressen just på telefon. Ta lämna den till chauffören så kör han ner dit vi ska. Ja, tack så mycket. Varsågoda. Tack för en lycklig resa. Tack så mycket själv, herr Månsson. Tack. Jag trodde aldrig jag skulle komma över. Men det gick ju bra i alla fall. Ja, adjö, tack så mycket. Bye, bye. Tack. Tack, tack. Well, you know you're suspected of stealing the Columbia diamond. I wish I had it. Are you convinced now that I haven't got it? Well, I wouldn't say convinced exactly. But you can go now. Okay. $8. $1? Det var ju billigt. Är det så billigt att åka bil i Amerika? Det var ju roligt det. Varsågod. No. $8. $5 and $3. $8. $8? That's right. Ja, det är just vad du gör. Det tycks $8. $8, det är detsamma som $8, visst. Ja, det är det. Jag har $5, det är $6, ja. Ja, då får du ta den här svenska tian fast det svider i hjärtegropen på mig. Nåja, där har du då. Hallå, dollars. Skulle den svenska pengen inte duga åt dig, va? Och jag själv är förtjänt. I don't speak Swedish. Ja, då ska du lära dig det så fort som möjligt. Tack ska du ha. Mitt namn är Jens. Tack, tack. Ja, det var inte så jag menade förstås. Får jag presentera det här i Bros husförståndarinna, Miss Smith? Ja, så det är hans hushållerska. Nej, hans husförståndarinna, sa jag. Ja, det är väl ungefär detsamma. God dag, god dag. Adjö du. Ja, tack ska du ha. Vi är väl så gott som släkt i alla fall. So, that's Johans brother. That apple has fallen very far from the pear tree. Ja, det är i alla fall roligt att få gjort bekantskap med hans husförståndarinna. Och hoppas vi ska trivas lika bra tillsammans som ni och Johan har gjort. Ja, mina kära vänner. När man som jag har varit fattig i hela mitt liv. Och så får en sån här gård. Det är som man skulle komma in i himmelen. Ja, det är synd jag inte har någonting att bjuda på, men vi ska väl äta middag vad det lider. Jag var rätt hungrig. Ja, nu är det så att en del saker är inte riktigt klara. Ja, men de ska vi klara. Ja, så enkelt är det inte, Mr. Månsson. Jag ska be att få läsa testamentet. Ja. Jag, Johan Månsson, förklarar härmed min yttersta vilja av testamentet vara att sedan $15,000 avsatts till Miss Dorothy Smith
som i många år och på ett förtjänstfullt sätt skött tjänsten som en husförståndarinna, skall återstoden lös som fast egendom, varå särskild förteckning finnes, delas lika mellan mina bröder Jens och Axel Månsson. Därest ändra skulle vara död, övergår min kvarlåtenskap i sin helhet till den efterlevande. Skulle ingen dera vara i livet, ärver mig Smith ensam all i ovannämnda förteckning upptagen förmögenhet. Det var ju en invecklad historia. Ja, ni förstår, här står vidare. Att er halvbror Axel redan har lånat 100 000 dollar, vilket motsvarar hans del av arvet. Men ni måste, för att arvet ska tillfalla er och inte med Smith, antingen bevisa att han är död, eller också få hans underskrift på testamentet. Och ni har ju 2 månader på er. Ni menar, om jag inte hinner få hans underskrift inom 2 månader, så övergår hela gården till Miss Smith? Ja. Ja, men hur ska jag i det här stora landet kunna få tag i honom? Kan ni inte hjälpa mig med det? Nej, jag är ju Sterbhusets advokat. Dessutom måste ni personligen vara där för att få hans underskrift. Men jag ska ge er ett gott råd. Gå till svenska konsulatet. De kan säkert hjälpa er. Jag förstår inte hela den här saken. Om min bror är död, så kan han ju inte underteckna testamentet. Och blir inte testamentet undertecknat, så övergår ju gården till Miss Smith. Jaha. Synd att inte jag har skrivit det här testamentet, då skulle det se annorlunda ut. Men som Sterbhusets advokat måste jag få reda på en del detaljer för att klara av den här historien. Well, please, will you sit down here? Tack. Well, sure, I shall tell all allsammans for you. You are you, min vän? Forever. You want a ride? Yes. Okay, jump in. Yes. Hello, where are you going? Yes. Now, are you American? Yes. Now, can't you say anything else but yes? Oh, yes. Now, what do you mean? Jag är bara en enkel fattig skåning och jag kan inte tala engelska, men jag ska lära mig så fort som möjligt. Talar du svenska? Ja, det gör visst du också, va? Ja, jag är smålänning. Hej på dig, din gamla samojed. Hej du, vad ska då du är vi ju nabbor då. Ja, visst. Vad ska du hända? Jag skulle bara vilja ha lite mat, jag är så hungrig. Jag skulle vilja ha lite ägg, lite mjölk och lite kaffe och så. Ja, hopp in i tolken bara. Ja, det var snällt. Fix me a dagwood special. What do you mean, one with a ham, cheese, beef, pickles, and mayonnaise? That's it. And I'll top it off with a banana split. Okay. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. One. Vatten, så törstig jag. What can I get you, sir? Kan inte få ett par vanliga hönsägg och lite så här komjölk? I'm sorry, I don't understand. Speak English? Speak in silk? Nej, det vill jag inte ha. Det får jag tillräckligt med hemma. Där jag vill ha 2 vanliga hönsägg och lite komjölk. Höns. Höns, vet du inte så här höns? Just a minute, sir. Hey, Johnny. What's cooking? Hey, look over there. That blonde again? Oh, it's some character. I can't make out what he's saying. Maybe you can understand him.
try. Jo, jag säger, det är konstigt det här med Babylons förbistring. Tänk om människorna talar samma språk så skulle de vara mycket bättre vänner också. You sound like you got mush in your mouth. I don't know what you're talking about, brother. Där har man. Hade vi nu talat samma språk så hade ni inte rypet åt mig på det där sättet. Well, what can I do for you? Skulle man inte kunna få två löskokta ägg och ett glas vanlig komjölk? Jo, då, det kan du visst få det. Talar ni svenska? Ja, då. Det var ju roligt att träffa en riktig människa. John Andersson är från Eken. Jens Månsson, Gåsabo. Gåsabo, vad är nu det för någonting? Ja, vad är nu Eken för någonting? Stockholm. Ja, så. Gåsabo, det är Skåne. Det trodde jag hördes på namnet. Ja. Ja, ni är väl här för att roa er förstås? Ja, när jag kom upp i morse så trodde jag det skulle bli väldigt roligt. Men det blev inte så roligt som jag från början trodde. Så. Vad är ni för någonting då? Jag är miljonär. Oh. Jag har ärvt en farm efter min bror. Men titta ett sånt papper den där advokaten har ritat ihop. Där den ena paragrafen hoppar över den andra. Va? Titta här. Får jag lov att titta lite? Ja, varsågod. Det är troligt att titta på. Beg your pardon? I'm looking for a friend of mine. Mr. Monson from Sweden. He isn't here. Hasn't he been here yet? Yes, but he just left. Didn't you meet him? No. Do you know where he was going? Certainly not. But he's not far away. Will he be back here? No, I don't think so. Goodbye. Thank you. Goodbye. Alltså, du har ju ingen aning om vilken storartad affär det här är. Det här är ingen konst att klara upp. När man inte kan så mycket av språket så man kan beställa sig två ägg och ett glas mjölk. Hur ska man då kunna hitta en halvbror i Chicago som inte man har sett på 25 år? Men det här får man inte missa, förstår du. Det här är min chans. Vad skulle du säga om jag följde med dig? Ja, det vore ju bra om du kunde och ville, men i vilken ända ska vi börja? Svenska konsulatet. Ja. Du, jag går och ringer till svenska konsul. Ja. Och så ska jag ordna det här med skiten samtidigt. Ja, ja. Håll i pappret här. Ja, ja. Konsten träffas inte förrän imorgon, så jag kan ju passa på att visa dig i stan så länge. Ja, tack. Ja, det är fint att kila hem till mig med grejerna först. Ja, det kan vi göra. Nej, du, nu ska jag visa utsikten från Rockefeller Center. Där borta har du Empire State Building, världens högsta byggnad. Och här har vi runt omkring oss New York, världens största stad. Sån infernalisk hetta. Ja, då skulle du vara med i värmeböljan då. Gud bevara mig. Då fick de väl toppen med läskpapper då. Nej, i den här stan skulle jag inte kunna trivas. Nej, det är den enda stan man kan bo i. Nästan. Tror jag. Tänk om hissen skulle stanna i ett sånt här hus. Den dagen kommer inte hem förrän nästa dag. Usch, nej, den här stan skulle jag inte kunna trivas. Ja, du pratar. Du ska se, vi hittar din halvbror och så får du din farm och du blir så glad och lycklig. Ja, men tror du inte det är bäst att lämna den här saken till en advokat? En advokat? Ja. Aldrig i livet. Jag har sett den här farmen för sista gången, det kan jag tala om för dig. Ja, men vi har ju inga pengar. Ja, det värsta är att det är så dyrt att resa i landet. Vi får köpa en bil, ser du. Ska vi köpa en bil när vi inga pengar har? Men vi har ju mina 65 dollar. Ja, men det får man väl ingen bil för? Jo, man får en bil för 50 dollar som man vill. Med hjul och motor och allting? Ja. Nog en skojbil. Gå och lägg dig nu. Lita på mig. Det här ska vi nog ordna.
Oh ja, då reder sig en dock. Ska jag ligga i den här lilla docksängen? Ja, men det är ju dockens säng. Hörde du att det var en vits? Ja, jag hörde det. Men jag är så trött, jag orkar inte skratta från imorgon. Ja, nu är man i Amerika. Det är skojigt. Nu stiger de upp och börjar mjölka hemma i Skåne. God natt med dig, sov gott. Tack, tack. Ja, det här gäller visst ett mycket stort arv. Ja, det är mycket stort. Bara man kunde få tag i det. Ja, er bror Johan minns jag. Han var visst en mycket duktig karl. Ja, vi två vi var visst ganska lika varandra, va? Ja, jag tycker nog det. Ja. Han brukade komma hit i sällskap med min yngre bror. Ja, det är just honom vi söker. Ja, så brodern. Ja. Ja, senast jag hörde av honom så tror jag han hade en farm utanför Chicago. Chicago? Hur ska man komma dit då? Ja, det är en 17 timmars tågresa. Och där kan nog generalkonsul börja hjälpa er. Ja, men vi ska inte åka tåg. Vi ska köpa en bil. Amerika ska ses genom bilrutan. Ja, gå vidare. Klart jag är svensk. Är ni det också? Svensk amerikan. Nej, men det var väl ett roligt sammanträffande. Ja, det är bara svenska i Jamestown. Va? Ja, kan inte vi gå tillsammans till St. Louis? Klart vi ska gå tillsammans. Nu är jag en fan med det här igen. Hörru du, ta oss titta på den här flickan ett tag, va? Hon förstår, hon ska till St. Louis. Och vi ska till Niagarafallen. Och det är visserligen en helt annan väg, men kan inte vi köra den vägen? Hör du, så vacker är inte den flickan att man kör till St. Louis när man ska till Niagarafallen. Ni svenska? Jag menar det att så vacker som den flickan är så får hon nog någon annan som kör sig till St. Louis. Nu ska vi i alla fall till Niagarafallen. Kom upp nu här. Kör. Ja, det gör då. Tack. Vi får väl träffas igen idag. Ja, vi får göra det. See you later. Ja. Du har ingen sinne för ungdom. Nej, men så har du så mycket mer. Lätt sinne. Vill du se mig? Vill du se mig? Kan du säga mig vägen till Niagarafallet? Ja, just vad jag kan. Ja, så han är svensk. Hela världen är svensk i den här staden. Tjenare, tjenare. Då vilken väg kan man köra då? Rätt förbi Svensk Kullen och Dahlströms favorit. Svenska Kullen och Dahlströms favorit. Ja? Yes. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Till Niagarafallet. Hej, hej. Det är synd att man inte ska ha en kamera, va? Och här har du regnbågsfallet. Nej, du milde så mycket vatten. Är du inte ska få betalt för nattlogiet? Ja, det är min själ jag också, om jag ska vara riktigt uppriktig. Hello, gents. Have you got any money? Jo, nu börjar den också tala om money. Kom in nu! Hör du, jag hör inte när du kommer. Var har du bilen någonstans? Jo, du förstår det att här i Amerika ser det ju sed att alla brudpar, de
De åker hit till Niagara. Hörru, jag vill inte höra några sagor. Nej, var har du bilen någonstans? Nej, men låt mig slå mig. Jag frågar just, låt mig tala ut det, hörru du. Du förstår det att här i Amerika så är det ser att alla brudpar de far hit till Niagara och sätter sig här på bröllopsnatten och hämtar kraft. Hörru, bilen var den enda kraft vi hade. Var har du den någonstans? Nej, men du, lugna, du är inte klok. Du, hör ett tag här nu. Var ska du få pengar att betala det här med? Och mat och husrum sen? Hur mycket fick du för bilen? Vi tjänar $50. Ja, det är tur att inte du kan sälja postlästarna. För då gjorde du väl det också. Har du gått och betalat kärringen $5? Hon har tagit vår väska i pant. Ja, så ja, det ser du själv nu. Var kommer man utan money? Ja, vi har ju kommit ända hit. Where are you going? We're going to Chicago. Well, that's all right with me. I'm going there, too. Oh, it's fine. Talar ni inte svenska? Skånska till och med. Det är en skåning. God dag på dig. Det var ett märkvärdigt sammanträffande. Ja, så du ska också till Chicago? Ja, det är ett stort emigrantjubileum idag. Träffar ni över 10 000 svenskar? Oh, då är det så mycket svenskar. Och vi ska vara glada över våra svenska anor. Lika stolta som vi är över vårt nya fosterland. Lika glada blir vi varje gång vi ser oss omkring i detta stora land. Och möter ting som minner om det gamla landet på andra sidan oceanen. Vi är visserligen från ett litet land. Men från ett land som nu mera än någonsin går i spetsen när det gäller att förverkliga demokratiska och humanitära ideal av den typ som amerikanerna gillar. Och nu, mina damer och herrar, som en avslutning på denna fest har jag en överraskning åt er. Det är en långväga gäst som har färdats hit ända från Skåne och som, när han ändå är här idag, har velat ge oss en liten hälsning från det kära Sverige. Det är Jens Månsson från Skåne. Varsågod och stig fram, Jens Månsson. Kära vänner, jag så gärna allihopa ville ge någonting som gör alla glad. Men vad kan en liten man ifrån Europa taga med sig till det stora USA? Blott en hälsning från det gamla landet i all enkelhet till en och var.
som i tecken på kärleksbandet över havet aldrig brustit har. När jag for, jag hörde fåglar låten klinga ut över Sveriges lilla land. Och jag såg från rällingen på båten hur en mor strök bort en tår med valkiga hand. Dagen är hälsning ifrån sommardagar från förgätmig ej och blå viol som har smyckat alla gröna hagar där det står välsignade av sol. När jag for, jag lovade att bära tusen hälsningar till en av var. Tagen hälsning från det gamla kära i vars hjärtan minnet ännu lever kvar. Nu är vi i Chicago, så. For 6 months when I bought this farm. But I understand that he's bought a farm down in California. I say to that for skånska, va? Oh, jag har inte hört från Brodin för en 6 månader. Och jag, när jag köpte den här gården ifrån honom. Men jag förstår att han har köpt en gård nere i California. Oh, i California. Ja. Tack ska du ha. Ja, jag menar, tack ska du ha. Jag heter Jens. Ja, tack ska du ha. Ja, jag menar då, tack. Have another drink? No, thanks. This will do me. I'll do the finger, finger for. What did you say? Oh, I say that you are a honey, darling. How about a date tonight? How long will you be around here? Oh, don't worry. So länge stannar man ju alltid. Oh, gents, come over here. This is my friend from Sweden. May I introduce my friend, Mr. Jens Monson from Sweden. This is my fästmö, Mary from Chicago. Sista kärlek. För idag, ja. Tror du inte du hinner med den andra som sitter där och väntar? Oh du, sådana skojiga stolar. Är det för att de ska lättare trilla av när de blir fulla? Ja, oh, i det här landet ser du inga fulla inte. Och ändå ser spriten fri här. Kanske just därför. När de är hemma i Sverige för sig en liter så tror de ju alltid att det är sista gången och kastas över den och super ut den. Får jag en Coca-Cola? One Coke, coming up. Nu hör du, hur gick det nu då? Jo, kan du tänka dig. Nu har han flyttat ända bort till Kalifornien. Kalifornien? Men nu måste han ju vara där, för nu kan han fan om inte komma längre. Om man vill stanna kvar i Amerika. Men hur ska vi komma dit? Här ska jag ordna sig. Jag har en liten affär under uppsegling. Du, när du har druckit upp det där så kan du komma över tvärs över gatan till truckstationen, va? Ja, det är fint. Ja, goodbye, darling. Bye. See you later. Speak Swedish? No, I'm sorry. Tänk att man ska kunna språket. Skål. Hi. Jo, det är klart. Som sagt, va? Ja. Jo. Nej,
Nej, men det... Skål. This truck must be delivered to Dallas, Texas. You drive it down there and you'll be well paid. How much? $250. The stuff is in the boxes. All you have to do is leave the truck 3 miles north of Dallas and a guy named Sam will meet you there. The password is Comet Tails. You answer fireworks. What for? So the stuff won't get in the wrong hands. You'll get $50 in advance. Just a minute. If this book over has been delivered, so you need that truck to Texas. You get $250 for it. $50 now, so $200 when we come fram. What do you think? Ja, tycker du att vi kan göra det så? Ja, vi har inga pengar. Ja, men då gör vi det, då gör vi det. Okej. Du, Johnny, är det inte dumt att köra till Texas när man ska till San Francisco? Det är ju som att köra till Ystad när man ska ta Haparanda. Där vägen tar av till vänster mot Texas. Där står en man och säger kometsvans och ger oss $200. Sen är det ingen konst att komma till San Francisco inte. Make it 2 apiece. With or without? With. Make the coffee black. Right. Oh, that was very quick, honey. Super service with a smile. Fin radio det här. Attention highway police. Look for big black truck headed for Texas border. Vad sa du? Ja, det är polisen som är ute och letar efter några bovar. Ja, bovarna klarar sig aldrig här i Amerika. De blir tagna förr eller senare. Attention highway police. Attention highway police. Look for big black truck traveling south headed Arkansas-Missouri border. Look for big black truck headed for Texas driven by two notorious criminals. De har inte lätt här i Amerika. Hur durkdrivna de är så tar polisen till slut i alla fall. Ja, de är fina. Vad sa du nu? Ja, de letar efter en truck som är lastad med ledervaror. Vad har vi för last? Ingen aning. Identification. Small red white banner on radiator marked MT. Hörru, det är ju vi som har rödvitt vimpel. Va? Va? Det är ju oss som polisen ute och letar efter. Va? Vi har fallit i rövare händer. Hörru, kör så fort du kan. Kan du inte köra fortare? Men han går inte fortare. Ja, men kör fortare. Trampa ner i... Kan du... Ja. Kör in på stubben här till höger.
the tissues here outshine that sun. It's gonna be bright, I'm telling you. Say, boss, you know, I got a little story to tell you. I bet you don't know the difference between 10 pounds of iron and 10 pounds of feathers, do you? No, you don't. You just put them on them toes, you see. Det var en väldigt rolig historia. Det skulle antagligen vara mycket roligare om jag hade förstått vad du hade sagt. Oh, bra! Bra! Det var wonderful. Thank you. Yeah. You got paper? Yeah. Oh, it's wonderful. Thanks. That's fine. Well, my friend will be here in a minute, you know? Okay. Yeah, that's fine. In the mansion. So long. Thank you very much. Tack ska du ha. Jag talar med hovmästaren. Om du sjunger din cowboysång så får vi $25. Är det lika säkert som de där 200 vi skulle få för vi körde trucken? Tänk att en hederlig människa ska behöva råka ut för sånt. Bli förföljd av polisen, allt möjligt. Ja, det är Amerika det du. Nej du, det är inte Amerika. Nej, ser du, det är alla dessa bovar som de har exporterat hit under årens lopp. Det är dem, ser du. Det är inte Amerika. Du är annonserad efter balletten. Kom här nu. Ska jag sjunga? Ja visst, kom. Herregud, hur ska det gå? Kom. Ladies and gentlemen, I have the pleasure to introduce to you a singer from Sweden. Give him a hand. Sen jag läste Buffalo Bill kan jag inte sitta still. Min valack som Texas Jack, hur strax jag sadla vill. I mitt allra första lassokast får jag flickan fast. Sätter henne sedan glad och rapp på min sadelknapp. Och jag red bara red upp och ner så det sved och jag led. Men jag red bara red. Ja, jag red och jag red upp och ner så det sved och jag led. Men jag red upp och ner. I varenda danssalong sjungs det många en cowboysång. I sin sadel, präriens sadel, levde här en gång. Här de njöt sin sega buffelbiff och de grävde guld. Då och då så sköt de någon sheriff för sitt nöjes skull. För han red bara red upp och ner så det sved och han led, men han red bara red. Ja, han red bara red upp och ner så det sved och han led, men han skred och han red. Tack så mycket för sången. Är ni svenska? Ja, och ni också. Ja, det kan man väl säga i ett markvärt sammanträffande. Ja, och så här långt från all ära och redlighet. Men sitt ner. Tack så mycket, tack. Annars har vi ett bord själv där borta. Ja, men sitt hos oss ett litet tag. Ja. Vill du bry mig ett unbotellbier? No, no. Four dry martini, please. Four dry martini. Yes, thank you. Det är mitt bord det här. Det är jag som bjuder. Tack så mycket, tack. Ska inte vi också dansa? Nej, jag kan inte dansa sån här rumpa eller vad det är. Jag dansar bara de här gamla skånska slängpolskorna. Ja, men det kan väl de behöva lära sig. Ja, då så.
you'd better come along with me down to the station. Vad säger du? Ja, vi, de säger att vi måste komma med till polisstationen. Ja, så ja. Ja, kom så ska vi klara av det. Just a minute. Det är ett misstag där från polisens sida. Det var inte oroliga. Vi ska klara upp det om nu ska vi ta den där trucken och köra fram till well, det där stället. I don't get you. Tack ska du ha. Jag försöker förklara för honom här. Nu ska vi göra på det viset att vi tar den där trucken och så kör vi. Och så sitter de inne i trucken. Och så kör vi fram till det där stället där vi skulle möta honom, den där kosvans ja, eller det kometsvansen. Det är en bra idé. Well, ja. We should say commentate to that man in Dallas, you know? Now, what's all this business about commentating? You don't expect us to believe that. You're trying to pull a fast one, huh? Well, if you don't believe us, why don't you go with us? Här har vi bilen. Yeah, we drive, and when we meet that guy Comete, you know, you jump out. Oh, sure. Yeah, ja, that's fine. Säg till att de inte får hoppa fram förrän vi har fått våra $200. No, that's true. Please don't jump out before we've got our $200. You know? Bet not. That's fine. Okay. Du, här framme ska det vara någonstans. Se åt polisen att de håller sig beredda nu. Ja, vad heter det på engelska? Säg be ready. Be ready. Be ready. Be ready. Okay, we are ready. Jaha, $66. Här ska det vara. Men inte säger jag till någon kosvans. Där kommer de. Borde titta två riktiga bovar, va? Comitel. Firework. Oh, hey, boy, are we glad to see you. Indeed, I never did think you'd make it. No, it isn't, men hörru, yeah. Skulle inte vi ha våra $200 nu? Yeah, we want our $200. Oh, yeah, sure. We haven't got it with us. I see the house up there. If you just drive us up there, you can get your money. Oh, I see. Då skulle de kunna hoppa in där bak och så kunde vi köra fram till huset där, va? Yeah, that's a good idea. We drive you there if you hop in back. Oh. Yeah, sure. Yeah, okay, yeah. Fine. Then you get your money. Yeah, that's okay. House on the hill. Yeah, very good. Yeah. Fine. Okay, yeah. Jag tycker inte att jag bad. Ja, they think they're getting $200. Nu är det väl bäst man beväpnar sig. Och nu kommer väl här bli ett slagsmål. Vad smaken man icke skådat ens i dels på. Vem tror att det här kan tillhöra, va? Jag ska se. Min bo. Här tillhör då, va? En bo! Där en bo! Ursäkta! Men där en bo! Väldigt vad det blir tyst där inne. Det är riktigt obehagligt det här. Ja, så det var en polis. Ja, och där kommer det in till. Gudskelov! Det var skönt. Well, we got them all tied up now. Är de döda? Nej, de har bara bundit dem. Ja. Now for the big shots. You guys can go now. We'll take care of the track. Och vi frigör. Thank you very much. So long. Du, Johnny bad mig ta hand om den här väskan och så frågade om vi inte kunde köra väg 66. Ja, det går bra det. Vi kan inte ta någon annan väg när vi ska till Kalifornien. Mm. Det är ju bara tråkigt det där med polisen. Ja, eller? Det var inte så värst roligt. Jag tycker vi slapp lindrigt undan, ja. Svarta börsligor är det värsta som finns. Ja, dina skurkar. Tänk till leva på fattiga människors bekostnad. Ja. Nej du, nu sätter vi oss här. Och nu går vi inte härifrån förrän vi blir hämtade med lyxbil. Jag undrar vad det är för skit i den här gitarren. Var det våran kappsäck? Den tog ju flickorna hand om. Adjö min konjak. Ja,
Du kom så går vi nu, annars får vi ingen nattlogi. Jag ser inte det. Där kommer de ju körandes med ett helt hus. Du kan ju flicka där, där finns kanske rum för resande. God dag igen. God dag. Hur gick det? Jo då, det gick bra. Vi blev fria och de verkliga bovarna åkte fast. Så fint. Var är Marie-Louise? Hon kokar kaffe in i trälen. Jag går in och hjälper henne. Ja, jag kunde just tänka mig det. Men vad gör ni här för något? Ja, vi står och väntar på att våran lyxbil skulle köra fram. Nej, duger inte den här då? Ja. Jo, ja, vi tar väl den så länge då. Hoppa in då. Tack så mycket. Kvällarna är de skönaste här i Arizona. Ja, dagarna de blir lite förvarmade blir de. Ja. Nu kanske du förstår varför jag har den här trailern. Jag kan köra vart jag vill och stanna när och var jag vill. Tänk om jag skulle sätta hjul på Gåsabo och börja köra omkring med det. Tänk vad ni är trevligt, hörde. Ja. Hur länge har ni åkt omkring så här? Ja, det är andra sommar nu. Och förra året var vi i Sydamerika och det var roligt, må du tro. Du måtte väl rikare? Ja, hon har massor av pengar. Du förstår, hennes man var mångmiljonär. Oj då. Han dog för 2 år sedan, så nu far hon omkring så här, antagligen för att glömma eller göra av med miljonerna. Ja, det vet vi ju också ut och åker, för att skaffa miljoner. Ja. Jens. Ja, du Jens, han är trevlig. Du må tro att min väninna är förtjust i honom. Det är väl ingenting mot vad jag är dig. Ja, jag kan det där nu. Vi ska väl dricka kaffe först. Jag tycker du är väldigt snål, hörde. Ja, så? Tycker du? Det är inte gott för mannen att vara alena, har jag läst. Jag har hört att det ska vara för gott för mannen att vara alene. Men mor, här kommer vi med härligt starkt kaffe. Och grädde och socker i din. Och det menar ni inte, va? Nej, men så snällt. Ett sånt kaffe. Det känns att det är lagat av kärlek. Ja, det som lagar så här gott kaffe skulle jag kunna gifta mig med detsamma. Det är konstigt, va? Här sitter vi 4 svenskar i en öken, långt borta ifrån all ära och redlighet. Ja, och på andra sidan jordklotet ligger lilla Sverige. Och gamla eken. Ja, lilla Gåsabo. Nej, nu får Amanda jag hemlängtande, känner jag. Nu går dagen till ro och jag bygger en bro ut och drömmar långt bort i det blå. Om jag fick kära du, säkert gick jag väl nu samma väg mina ljusa drömmar gå. Det är lång, lång, lång väg hem. Det är lång, lång, lång väg. Bortom horisontens rand, där ligger nu mitt fosterland. Det är lång, lång, lång väg hem. När min sol har gått ner, går min längtan till er, som just nu väl en tanke mig ger. Och det finns en liten vän som går och väntar på mig än. Det är lång, lång, lång väg hem. Här är vackert. Ja, det är Hollywood. Är det Hollywood det här? Ja, Beverly Hills. Beverly Hills. Här bor alla filmstjärnorna. Gör de det? Ja. Nej. Där bor Mona Loy. Alltså där uppe? Ja. Jaha. Och där uppe bor Ingrid Bergman. Där? Ingrid Bergman? Ja. Jaha. Oh, vad de bor vackert. Ja. Tänk den så vore filmstjärnan då. Ja. Och där är Clark Gables hus. Är det det? Ja. Vem bor här då? Det är Bing Crosby. Jaha. Tänk vad de har det bra, va? Ja.
Du, där uppe bak det planket på Greta Garbo. Är det hon som var på rakstuga? Ja. Ja. Vem bor här då? Ja, det vet jag inte. Det är länge sedan jag var på bio nu. Jaså? Den sista filmen jag såg, det var den här Kalle på Spång. Nej, den har jag också sett. Jaså? Fast det var i San Francisco. Jaså, ja, det var nog bättre där förstås. Jens, kom ett tag, Tage. Du förstår att jag har ordnat jobbet hos Paramount. Vi ska filma oss Cecil B. DeMille, världens största regissör. Ja, du är inte klok, jag kan väl inte filma. Ja, men jag har alltid längtat att komma in till filmen. Det här är min enda chans. Ja, just nu går vi in i filmen. Du drar in mig på allt möjligt. Jag kan väl inte filma? Men du får ju $25 för det. $25? Jag ska bland mycket mer. Göra såna här gamla negrer. Du, där kommer regissören. Regissören? Vad är det för något? Det är ju han som säger vad man ska göra. Jaså? Ja, måtte han säga det snart då. Och jag har bråttom. Eddie, this costume is very bad. Too clean. Makeup doesn't come all the way down. He's got no wig on. Send him back to the wardrobe. What's your name? Monson. Where are you from? From Sweden. Oh, you're a Swede. Oh, well, a Viking should make a very good Indian. Did you do this? I'm afraid I did, sir. Jag tar nu det här. Jag har inte tid att springa här och skapa mig. Men så är det också värd att arbeta för. Ja, men Konsten förstår väl att det börjar bli nervöst nu. Det är bara några dagar kvar. Och så övergår ju hela gården till henne, hushållerskan. Det är förresten bara det hon går och väntar på, den människan. Här har vi honom. Axel Månsson. Avflyttat från Kalifornien till Portland, Oregon. Det är tyvärr inte vårt distrikt. Men där bor ju så många svenskar. Det är kanske lätt att få tag i honom det. Ja, då får man ge sig ut och leta igen. Fast apostlehästarna börjar stegra sig. Ja, tack så mycket, Konsten. Adjö. Tack. För nu går vi icke ett enda steg.
förrän vi får en bil. Va? Kommer vi på. Såna vackra hästar. Nej, titta på den där lilla fölungen, va? Titta. Precis på Gåsabo. Ja, det lilla. Jag tror aldrig jag kommer tillbaka till Gåsabo mer förresten. Men du pratar, det är bara 12 000 miles. Miles, miles. Du kan väl åtminstone räkna med svenska bil, så låter det ta så sabla långt. Och inga pengar har vi. Ja, men det är väl ingenting nytt för oss. Och ingen nattlogi har vi. Ja, men du låter nedtryckt. Så nu ska jag bara ta en snygg och trevlig och proper och väl vädrad lada. Kom nu. Ja, jag är med dig, du lilla hajsa på rajsa. Jag är med dig. Vet du, det är inte utan att jag också bara får tappa sugen. Vi har bara 3 dagar kvar, vi hinner inte. Vet du, jag ger fadder rullan i allt sammans. Det är inte för herres mening att jag ska ha några pengar. Och samma gör det. Förresten, jakten efter pengar kan förstöra vilken karaktär som helst. Du och jag, vi har ju redan varit inne på brottets bana flera gånger. Nej, nu ska jag hem till Gåsabo. Ja, får vi gå till konsulatet och be dem skicka hem dig då. För några pengar har vi inte kvar. Menar du att jag skulle komma in på konsulatets bekostnad? Ja, vad ska vi göra då när vi inte har några pengar? Nej, du, då känner du inte Jens Månsson. Nu går vi ner på gården här och söker arbete. Och sen så ordnar hela saken sig själv. Låt nu mig sköta snacket här och säg bara yes. Yes, yes. Hello there, where have you been? Oh, we've been around. Say, what do you want? Oh, we're looking for a job. What can you do? We can do anything. Yes. Chop corn? Sure. Yes. What's on? I'm sure we can slow mice. Yes. Men då vill jag ha lite mat först. Yeah, we could have something to eat. Then we can start at once. Come up to the kitchen. Thank you. Oh, what are you doing tonight? Who wants to know? Me. Can I see you a little later? Maybe. Ask me later. Vilka fina ben nu, va? Härliga. Ja, jag menar hennes. Ja, det menar jag också. Give me some hot water for shaving. Who are these? They're a couple of men who are going to work on the place. I think they're from Sweden. Sweden? Är det du, Axel? Axel! Tänk, Axel, att jag skulle hitta dig till slut i alla fall. Vad jag har letat efter dig. Varför det då? Nej, men vet, nej, det är sant. Du vet ju inte att Johan är död. Nej. Jo, ser du, här är hans testamente. Titta, nu ska du få se här. Ser du? Om jag inte är tillbaks till advokaten med det här pappret undertecknat utav dig inom 2 dagar, så övergår gården till hushållerskan. Hushållerskan? Ja. Den gamla markatten. Ja, just. Nej, skulle hon ta gården? Ja, visst. Nej, det ska vi alltid få. Ja, jag menar det. Då skriver jag på mig. Så. Ja, det är bra, det är bra. Ja, visst. Det är rena med dig, Axel. Vad vi har letat efter dig. Vad? Lamberton. Lamberton, kanske? Ja. Lamberton? Ja, bytt namn.
Och har du det? Jag undrar på att inte vi fick tag i honom då. Ja, då skriver jag Månsen. Ja, det måste jag göra. Jag måste skriva Månsen också. Men nu får du flyga. Nej, det gör jag inte. Heller dör jag. Absolut inte. Det gör jag inte. Ja, du hinner nog ändå. Ja, visst hinner jag. Mary. Ja? Tell the driver to get the car ready immediately. Okay, fine. Right away. Good. Ja, då kör jag till station. Ja. Och behöver du några pengar så får du till mig. Tack ska du ha, Max. Jag vet inte hur det kommer sig, men jag känner mig så förfärligt orolig. Ja, men kära, när han inte har kommit på de här veckorna så inte kommer han väl den här sista halvtimman heller, va? I'm so nervous. What's that? Jag har sagt till Bob att ta in en flaska champagne. Dagen ska firas. Åh, jag är lite skrockfull. Man ska inte ropa hej för man är över bäcken. Ta i trä. Saken är klar. Här är testamentet undertecknat. Klockan är 12:05. Sant? Det är just jämnt två nere. Åh, där är Esther. Hes, ja. Alldeles hes. Jag har sprungit så jag blir alldeles hes. Ska vara skönt att ha någonting att dricka. Ja, jag var soda. Ja, så tack. Skål på dig, och tack ska du ha. Skål. Oh, det var gott det här, va? Det är champagne. Är det champagne? Då tar vi en klunk till då. Levde han verkligen? Ja, nog levde han när han skrev under det där pappret alltid. Ja, det kan jag intyga. Ja, det var ju roligt. Oh, I hate you. Nu ska du inte vara ledsen. Nu ska jag sörja för din ålderdom. Huvudsaken är att du inte går och blir kär i mig. Oh, you're terrible. En rar människa. Stackars Johan som skulle dras med en. Jag får gratulera så hjärtligt. Tackar. Tackar. Men säg mig, hur fick ni tag i honom? Ja, det var minsann ingen lätt sak. Han hade ju bytt namn. Ja, han heter Lamberton. Ja, Lamberton. Hur kan man heta Lamberton när man har namnet Månsson? Lamberton, det låter ju som en dans. Är det ingenting jag kan hjälpa er med nu? Men för 2 månader sedan så frågade jag er om inte ni ville hjälpa mig med den här saken. Men ni sa ni hade inte tid. Idag är det vi som inte har tid. Ja, men annars står det tjänst med vad som helst. Ja, då kan ni ju slå upp ett par glas champagne. Så gärna, så gärna. För Johnny, i denna dag går namnet Månsson till historien. Ja. De säger att jag ser ingenting ut, men jag ser mig själv visst ut. Ja, nu ska vi ner och tala till folket. Ja, det är inte så många att tala till, ska jag säga. Sen din bror dog så är farmen stå stilla. Det är bara de som skjuter djuren som är kvar. Ja, vi får tala till dem då. Thank you very much. Hello, boys. I'm certainly very, very glad to be here. And I hope that I shall be able to handle my new job. And I think that a very good start would be to give a fierce cheer for the new boss. A swell guy. Så länge jag talar engelska med mig själv så går det ut med det. Men så fort jag ska tala med andra så kan jag inte ett ord. Ja, det lär du snart. Det är bara ovana sig. Ja, man har sina ovanor. Så det är svårt att komma ifrån. Vad är det för kor? Vem är det? Ja, men det är ju dina kor, vet jag. Ja, så jag visste jag. Ja, jo, det, ja, det är mina. Det säger jag nu. Jag känner igen dem nu. Jo, det är mina kor. En förfärlig massa kor vi har. Vad ska man med så mycket kor? Ja, kor, det är väl bra. Ja, men man kan ju inte fästa sig med så många djur. Och man kan ju inte tala med dem heller, för de talar ju bara engelska. Åh, oh, ja, dig förstår de nog vad du tror. De förstår vad man säger. Jo då. Ja, för aldrig, de skulle nog kunna bli tillgivna, det tror jag. Ja, det är säkert.
Men vad ska man med 10 000 kalkoner? Ja, men du ska sälja dem, förstår du. Det är 100 000 dollar. Jag vill inte ha några 100 000 dollars. Jag säljer ingen. Men vad är det som är? Det är en gås. Vad för gås? Det är en vanlig gås. Nå, men du lille. Men hur i herrans namn har du förirat dig hit, va? Hörru, hur många miljoner har vi utav den här sorten? Ja, vi har bara den där. Vill du lägga på så kan du få så många du vill. Nej, gud bevar mig, jag vill bara ha den här. Det här ska bli min lille gås. You speak Swedish, va? Jag ska lära dig att tala skånska. En gås som inte kan tala skånska, det är min själ ingen riktig gås. Ja, skål, kära vänner, skål. Och hjärtligt tack för en verkligt god svensk middag. Ja, jag ber, jag ber. Mm, här kommer spettekakan. Ja. Bakad av en negress. Ja, och med amerikanska flaggan i topp. Jag sa visst att du skulle sätta in en flagga, men inte i spettekakan, utan här på bordet. Ja, den är säkert hemskod. Ja, det var en liten nättkaka. Den tror jag tar. Vad ska ni andra ha? Ja, då stormar vi väl fästningen. Oh, så gott den doftar. Ja. Vem lärde henne baka den? Gjorde jag. Det gick på ett ögonblick. Det var lika lätt som när vi gjorde negerkyssar hemma i skolan. Hon hade bakat två kakor. Den ena åt hon upp själv. Så sa hon, jag ville ha en liten smakbit. Och det vill jag också ha en liten smak. Åh, oh, ja, nu känner man sig fattig som hemma i Skåne. Ja. Ja, det här det är väl en lyckodag. Åtminstone för mig. Ja, ser jag så olycklig ut då? Jag måste ju säga att jag är glad att jag fått denna gård. Men om jag inte skulle fått den så skulle jag inte gått och hängt mig för det. Men det måste bo en gammal snapphane i mig. För jag ska säga en sak. Det jag mest tyckt om under hela den här färden så var det de dagarna då Johnny och jag vi larvade längs landsvägarna. Vi hade inte pengar, vi hade inte mat. Vi visste inte idag vad vi skulle få pengar ifrån imorgon. Men vi var glada ändå. Till slut så glömde vi varför vi var ute. Och det ska jag säga, att hade inte Johnny varit så hade vi inte suttit här. För jag hade tappat modet för länge sedan. Men han höll alltid upp humöret. Och det finns ingen som kan stoppa bilar på landsvägen som han. Naturligtvis skjuta oss här ikväll. Det kan ni. Men så kommer polisen att hänga er imorgon. Sorry. Så ni förstår det. Mr. Columbia Diamond, that I've been after all my life. It's worth $100,000. I'll cut in on it. 50-50. How about it? Vad säger han för någonting? Han dillar om någon diamant som vi ska sälja och sen dela rovet. Det är väl den som ligger där då? Va? $100,000. $100,000 för den här. Ja, det är den skiten som låg och skramlade i gitarren.
Nu förstår jag varför han ville ha gitarren, va? Ja, visst. Tack din arma krake. Polisen är här nu. Hej, Lulu. Oh, hallå. What's this? Hur skulle det vara att få den berömda Columbia-diamanten? Columbia Diamond, you know. Varså? Well, nice work. You're saving us a lot of trouble. We've been looking for this a long time. You know, there's a $10,000 reward for this. Vi får $10,000 i belöning. Come on, you. You're dead-handed, huh? Yes, I did. I'll get you for this. Ja, men inte med den här revolvern, du. Spännande. Ja, det gjorde ni bra. Tänk här, och du och jag luffat på de här landsvägarna. Utan pengar, utan mat, utan nattlogi. Och så har vi haft världens dyrbaraste diamant. Det kan man väl i alla fall kalla ödets ironi, va? Jo, du, nu så har jag fått ordentlig fart på farmen här. Ja. Nu levererar vi mera smör än du någonsin har gjort förut. Det är bra, det är bra. Det är fint. Hör du, Jens, jag känner inte riktigt igen dig. Du har väl aldrig gått och blivit kär, va? Det kan väl ändå att jag blir. Men det syns väl inte utanpå i alla fall. Vad är det då, hörru? Jag ska säga det som saken är. Jag har fått hemlängtan. Jag har fått en sån kolossal hemlängtan, och det är bara sådär, så jag tycker inte jag kan andas. Jag får nog kapitulera och resa hem till Gåsabo i alla fall. Till Gåsabo? Ja. När du har den här mönstergården? Ja, men du förstår, jag måste hem och se hur det är med den lilla vita kattungen. Ja, men kattungar har vi miljoner här. Ja, men förstår du, det är inte mina kattungar. Det är inte jag som har gjort, eller jag menar, det är inte jag som har uppfostrat dem. Och så ska jag hem och se hur det är med fölet. Ja, men föl, då har vi väl så många som du behöver här, va? Ja, men inte såna föl. Tänk när den där lilla ungen kommer och sticker in huvudet om morgonen och får en liten sockerbit. Alltså, du, såna föl finns inte. Hallå? Hallå? Hallå, Marie-Louise. Ja, hej, det är Johnny. Ja, tack för brevet. Ja, jag vet det. Ja. Detsamma. Detsamma. Nu hör du, vilket tåg kommer du med då? Ja, det är fint, då är jag nere och möter dig. Ja. Jens, nej, han är med hos Backman i flygfabriken. Ja. Ja, kan du tänka dig, det verkar faktiskt som han tänkte flyga hem. Ja. Själva Jens Månsson. Ja, det är jag som är utav. Tack ska du ha för sist. Det var roligt. Tack. Men hörru, jag har lite bekymmer. Jag skulle gärna vilja be dig om ett gott råd. Jaså? Jag trodde du inte hade mera bekymmer nu. Alltså, jag går och grunnar och grunnar och grunnar. Jag tänkte resa hem, förstår du. Men nu är jag ju så förfärligt sjösjuk och tågsjuk. Och... Ja, men luftsjuk är det väl i alla fall inte. Ja, det vet jag gud om inte jag är det också. Men jag vet så mycket att är man riktigt sjösjuk så önskar man att man skulle vara i en flygmaskin som man fick ramla ner och slå ihjäl sig. Och så vet jag inte om jag vågar flyga. Om du vågar. Luften är väl i alla fall det säkraste vi har. Säger du det? Ja. Är det här ditt sista påhitt? Ja, inte precis mitt, men det är vårt. Ja, ser du, det här är vad vi kallar en Stratocruiser. Jaha. Tänker du gå med den till månen eller till mars? Nej. Men i mitten av april kanske vi kommer att gå till Stockholm. Ja, så säger du det. Great to have a bar on the plane. Sure is. Shall we go up now? It's about time for lunch. Fine. Good idea. Thank you. Varsågod, sitt ner. Tack. Om jag sen skulle kunna få någonting som skulle kunna sätta ner det här också så vore jag tacksam. Så gärna.
Ska vi ta en whisky då? Ja tack, en whisky. När man kommer hem till järnvägshotellet i Gosabro så får man väl äta ihjäl sig för att få en vanlig pilsner. Vad var det för något? Det var bara en luftgrop. Jaså, det vill säga det var ingen luft i den gropen. Ni kan gärna säga till innan sådana där luftgropar kommer så att man är lite förberedd. Ja, säkert. Nu men sitter du här, lille Jens? Nu, vad tycker du om att flyga då? Ja, det ska jag säga det när vi kommer ner. För ner kommer väl förr eller senare. Varsågod. Tack så mycket, tack. Tack. Vi ska få någonting. Tack, lite senare. Känns det bättre? Whisky är bra, sa du. De här luftgroparna tycker jag är obehagliga. Oh, de är inte alls farliga. Vet du, det är mycket säkrare här uppe i luften än nere på marken. Den dagen de lyckas upphäva tyngdlagen, ja. Då kan vi börja resonera om den saken. Nästa gång jag ska ut och flyga så kommer jag som Nils Holgersson på en gås. Tack och adjö. Välkommen till Sverige. Hur har resan varit? Jo, den har varit härlig. Jag kommer alltid att flyga nu. Ja, fast det var ju lite luftgropar förstås. Ja, det var väl ingenting. De satt man ju bara och längtade efter. De chillade så skönt i magen. Ja, tack och adjö. Adjö. Är ingen hemma här? Hallå i stugan! Nej, men se husbond! God dag, god dag! Välkommen, tack för korten! Tack så mycket, tack! Får jag presentera min hustru? Välkommen! Tack så mycket! Gratulera! Oh, vad hon är grann! Ja, det var det snyggaste jag kunde få tag i. Nej, men titta på lille Kissa! Ja, och nej, men så söt! Nej, men titta vad han har blivit stor! Ja. Ja. Titta, ja. Ja. Och titta, där i fönstret där står min yngsta dotter. Men så var den är. Ja. God dag min lille vän. Ja, nu är jag hemma igen. Ja, nu ska du och jag dricka kaffe varenda morgon. Ja, någonting så vackert som du, det fanns inte i hela Amerika, det kan jag försäkra dig. Alltså, cool. Där har vi 160 kronor tillbaka och kvittot. Ja, yeah, thank you very much. Och så inteckningen. Jaha, jaha, jaha. Tackar. Ja, det är nu mycket man skulle vilja tala om här. Som har blivit annorlunda sen jag for, men... Hörru, you speak English? Oh, yes, yes. Ja, så ja. Ja, ja, goodbye då. Nils Månsson fyller 50 år idag. Ja, det är ju ingen ålder för en sån ung påg. Han har hunnit vara både i Amerika och komma tillbaks igen. Ja, det senare tycker jag vi ska hålla honom särskild räkning för. Fast han har haft en stor gård där borta i Amerika så har han inte föraktat att komma hit till sitt lilla Gåsabo i Skåne. Ja, kära Jens, vi höjer vår bägare för dig. Jag önskar dig välkommen hem. Ja. Och måtte du ofta få fira den här dagen. Tack, tack. Ett fyrfaldigt leve för Jens Månsson. Det var han! Hurra! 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 Ja, tack.
Tack ska ni ha allesamman. Tack ska ni ha. Hör du, vad är klockan? Klockan är åtta. Jösses, då måste jag ut och hissa flaggan då. Ska du hissa flaggan? Vi tar ner den så här dags. Ja, det är ni här, men sen i Amerika är det middag nu. Och idag så går jag efter amerikansk tid. Lunchen är färdig. Ja, tack. Vi är strax klar. Jag kan hälsa från Jens förresten. Nej. Jag har fått telegram. Det är hans födelsedag idag. Aha. Han ville vi skulle hissa flaggan. Ja, det är du det. Hörru du, vi ses där nere sen. Mm. Jag ska sjunga en visa för oss som handlar om Sverige och Amerika. Bra! Amerika är inte bara Al Capone och vilda västerns gamla äventyrsmyster. Det är i stort sett lika fridfullt som vårt Skåne och därför trivs det svenska kynnet där. Vi torde observera att av bästa märke så görs där fina very nice Amerikas skor. Men skomakarna som gör dem är från Närke, det är bara lädret som de tar från präriens kor. Moderna flotta bilar görs i USA, men de ska gå på kulagor från Göteborg. Och Metropolitan gör operor mycket bra, med sångartister ifrån våran operaborg. I Hollywood blir filmerna till världssuccé, men det ska vara svenska primadonnor med. Och nylonstrumpor är mitt svärmeri, om det är svenska rasbin inuti. Amerika är inte bara gitterbuggning och gummitugning eller hottentottmusik. Amerika är också sånt som timmerhuggning och karatag på farm och i fabrik. Amerika är inte bara Broadway's Pippi och cocktails hipper i Manhattan kungars lag. Nej, Kentucky, Texas och kring Mississippi, där bor ett folk som vi behöver, menar jag. I guld från Boliden jag fått ett etui, men det var amerikanska cigaretter i. Och vårt sura vatten smakar mycket bra, med importerad whisky ifrån USA. Ja, kära vänner, får jag säga er ikväll, vi kompletterar ju varandra very väl. Och vi ska knyta fasta vänskapsband, Amerika och Sverige hand i hand. I love.